Volvo har alltid stått för trygghet, säkerhet och god bilekonomi. Därför är det ett nöje för oss att nu presentera en nyhet som kan förverkliga drömmen om en ny Volvo. Volvo Bilån. Du väljer fast eller rörlig ränta. Bilen räcker som säkerhet. Du slipper alla avgifter och kan teckna en trygghetsförsäkring som gäller vid arbetslöshet, sjukdom och dödsfall. Volvo Bilån. Trygghet som på den gamla goda tiden. Tala med din Volvohandlare. Vi använder bara prima svensk potatis när vi gör Felix pommes frites. Läcker och krispig pommes frites i spännande variationer. Felix pommes frites. Garanterat god. Felix gör det goda godare. Nej men så sätt mig neda. Sån ja. Där har vi den ja. Upps. Spar lite mig då. Tom. Okej, action. Jag vill också leva på steg. Vad blev det här leva på steg då? Min första leva på steg. Din katt kommer att älska nya Whiskas godmiddag. Och du kommer att uppskatta den nya praktiska portionsförpackningen. Bara riv, häll och servera. En hel portion finskurna saftiga köttbitar i läcker sås. Allt din katt vill ha i en komplett måltid. Och med en smak som katter älskar. En god middag helt enkelt.